Nej, nu tycker jag att du, nu får du öka tempo lite. Ja, det är ju slutspurten nu, kom igen. Det går, alltså, det är så långsamt. Oscar Zia är artisten och radioprofilen som har medverkat i Melodifestivalen, dansat sig till en andra plats i Let's Dance och varit programledare på Sveriges Radio. Det är ännu oklart om Oscar innan detta någonsin har satt sin fot i en fordonsverkstad. Lisa Jonasson är en av Sveriges bästa unga motorsportsmekaniker. 2017 så vann hon prestigeutmärkelsen Young Technician Award och tidigare så har hon bland annat jobbat med Rallycross VM. För tillfället så arbetar hon heltid med STCC. Tillsammans ska Oscar och Lisa pröva på olika yrken som man kan ha efter en avslutad utbildning på fordon- och transportprogrammet. Det här är Vi kör! Ja, som sagt, Oscar säger att jag och jag står här på ett fält. Okej. Okay. Jag heter då Lisa Jonasson. Jag jobbar som tävlingsmekaniker och idag står vi här på STS och ska få testa på att vara lastbilsmekaniker. I 4 avsnitt ska vi testa på saker man kan jobba med om man har gått på fordons- och transportprogrammet. Vilket du har gjort? Ja. Och det har inte jag gjort. Häng med, kom igen. Det är roligt. Kör vi! Vi ska ju mecka. Hej, Lisa. Tobias. Tjena, Oskar. Hej, Tobias. Trevligt. Kan berätta, vem är du och vad gör du här? Jag är verkstadschef på den här verkstaden, STS i Kungsängen. Jag har egentligen verkmästarrollen kan man säga, så jag sköter driften av verkstaden. Du är chef? Jag är chef. Över. Vi har fått jättefina kläder. Jag skulle inte ha på mig det här vanligtvis. Jag känner mig ändå väldigt trygg. Men jag har hört om att vi ska tävla i någonting idag. Mm, det stämmer bra det. Vi ska byta en multirem på en lastbil här. En multi... Multirem. Multirem. Ja, den sitter här på maskin. Den driver generator, AC-kompressor, vattenpump. Så utan den så fungerar ingenting. Det är kinesiska för mig. Jag har ju aldrig sett en motor med eller mindre. Men det ska bli väldigt roligt. Mm. Lisa, kan du det? Jag ska väl lite skryta, men man har väl lite koll. Såklart då. Ja, då går jag förbereda mig någonstans. Ja. Okej. Okay. Är det tävling? Nu är det tävling. Nu är det tävling. Nu börjar det. Nu kör vi. Vi ska lyfta upp hytten. Okej. Okay. Okay. Och jag ska börja. Du får börja. Och då ska jag bara... Du ska pumpa fram och tillbaks. Okej. Okay. Så snabbt som möjligt. Ja. Okej, okay, får jag börja? Du får börja. Ja. Har du gjort det här förr? Nej. Du har gjort det här förr. Nej. Det var bra. Jättebra. Så. Den sitter som den ska. Nej, nu tycker jag att du... Nu får du öka tempo lite. Det är ju slutspurten nu. Kom igen! Det går, alltså, det är så långsamt! Bremsa av. Du kommer ihåg den. Du måste vrida starkt. Ja. Så. Och nu lyfter du upp den remmen där uppe på. Jaha. Ja, det gör den. Nu släpper jag. Nu släpper du. En sista sak. Ja. Kan vi se vem som vann? Jag kan inte säga något i förväg, men jag har mina aningar. Då har vi provat här då. Hur kändes det? Jag tyckte att det kändes bra. Det var kul att få testa på något nytt. Vad tycker du, Oskar? Jag är väldigt nöjd med min insats. Jag tycker att den sitter väldigt bra. Jag tyckte att jag var duktig. Ja. Sen gick det kanske lite långsamt. Nej, men jag tycker att jag är faktiskt imponerad av båda tvås insats. Det är jättebra jobbat. Men jag har ett resultat. Oskar. Ja. Du gjorde rembytet med löphjul och spännare på 19 minuter. Det är bra.
Och du hissade hytten på 2 minuter blankt. Va? Det var bra. Nöj med den sista. Är du beredd, Lisa? Ja, jag är redo. Remmen gjorde du på 9 minuter. Ja. Och hytten hissade du på 1:39. Fy fan! Kom! Ja, kul. Tack för en god match. Tack själv. Jag tror hon vill börja jobba här eller något. Ja. Lisa, då är vi klara. Ja. Hur känns det första dagen på jobbet? Det känns bra. Vi har fått bytt en multirem på en lastbil. Och lite traktor. Du har åkt lite skopa. Men jag tycker det har varit en rolig dag, lärorik. Du kan ju det här som ett rinnande vatten, det var ju nästan inte ens roligt att tävla mot dig. Var det någon utmaning? Alltså kändes det som att det var en utmaning? Alltså det är ju alltid en utmaning när man ska testa något nytt. Mm. Men det var väl en fördel för mig att jag kände igen verktyg och ändå hade gjort det här förut, fast inte bara lastbil. Det var jättekul att se. Tack detsamma. Nu åker vi mot nästa äventyr. Om du går och tittar, gå och titta om det där så... Jag går och kollar. Vänta, så kan du bara berätta för mig sen. Ja, men jag okej, hej.